Alo! Ja bi se bus poruka, la Lila! Grisbärska! Svinstian, du vet! Och kråkar, vi tror du är dum, eller? Hur långt det tar, bror? 20 minuter, kanske? Men! Men! Vi betalar bra, 5 minuter, jag tar det. Ja, vi betalar bra. Ja, vad ser du då? Killar, 500 kronor. Tjejer, gratis. Tillsammans. Ja, men det låter som en bra steg. Jag lär mig på, jag lär mig.